utvecklingsinförloppet. Och att Kalishi var lite sisådär kan jag tycka. Ja, det är införloppet. Alldeles strax startar. Jag vill bara inflika angående Patricia Sass där, att hon var precis likadan när hon vann i september för Björn Bok. Då trodde man inte att hon skulle starta så som det såg ut. Men i allvarligt stund så tog hon sig samman. Vi får se hur det går nu då, Robin. Det var exakt samma slags starten efter också, när hästen var tvåa. Så att hon är ju väldigt speciell, hon galopperar alltid i provstarten. Ska vi se, starten släpper iväg fältet. Två Mittikas i våra troliga snabbna första biten utifrån kommande tre ställande jomen. Längre ut mot de fem Nice Gift CC, favoriten på väg till tät per omgående med tre ställande jomen. Jorma Conti tar över taktpinnen med Flemming Jensen, tränade hästen. Samtidigt går också Claes Sjöström ner i tredje jomenet med nummer fyra Sönnevapta Goy. Först i andra spåren nummer 5, Nice Gift CC, backas sist i 8, Kalishi. Samtidigt som känslan är att Daniel Olsson inte vill ha positionen först i andra spår, men nummer 5, Nice Gift CC tog upp lite grann där ur svängen. Vill kanske försöka locka fram någon. Samtidigt som de börjar 500 meter på en 11 och en halv. Då med favoriten nummer 3, ställer Newman i tät positionen. Och det är Luna Gåtan. För den hästen i nuläget. I ryggen sitter nummer 2 Mittika tillsammans med Kai Widell. Hästen har alltså startat sedan juni månad. Nu kommer Björn Goop från fjärde utvärdet med nummer 9 Landias Davici. Oj, snäv utgång väl från Oskar Kjellinblom med 6 Lindas Girl. Ja, känslan var att det var ett väldigt sent svar. Han var inte med på noterna. Attackerar med 6 Lindas Girl. Som nu landar först i andra spår då. Och då blev det... Ja, ni ser att Björn Goop väl skriker några välvalda ord här också i tredje spår, såg det ut som. Men nya Landia Stavic, nu hamnar ju han helt snett på det här. Får gå i tredje spår nästan i 1500 meter utav loppet då. Ser det ut som. 10 Nordic Trick sitter i fjärde utvärdet. Och nu hamnar Björn Kjellsk lite grann i vägen här för Nordic Trick som går ut som andra helst i tredje spår. Får rygg på nio Alandias Davici då under slutrunda, men den hästen har varit i tredje spår en bra bit utav loppet. Med i spåren också den vilda Patricia Sass nummer 11. Ut på långsidan med tre ställande Newman i täten. Köhästarna har en bit fram och de ska testa att runda Björn eller hur de ska fundera där ute i spåren. För den hästen har varit ute i tredje spår nu ett varv. 1500 meter efter den, 15 och 2 bör bli långt fram också. Till nummer tre ställande Newman som leder. In i slutkurvan med tre ställande Newman i täten. Ska bli Contio igen inom 1-6-spelet. Han ser väldigt säker ut i nuläget. Får en liten lucka till nummer 2 Mittika. Nummer 6 Lindas Girl först i andra spår. Nya Andreas Davici tröttnar. 8 Kanishi bryter ut där nere. Får herregud på att strika nya Andreas Davici. 7 Trisha har fått fritt och spurtar ut i banan. Samtidigt rycker nummer 3 ställan Jumman. Tillsammans med Jumman Contio får en lucka till nummer 6 Lindas Girl. 7 Trisha spurtade bakom. Så även nummer 4 som vantar. Och det är Contio igen. Han vinner med 3 ställan Jumman. Då fick Flemming Jensen sin seger också i sjätte och sista, det var sjätte och sista chansen för den här kvällen. Ja, det är klart. Har man några chanser så sätter man den till slut. Och då lägger upp nya bollar på straffpunkten. Men det är relativt långsamt mitt i loppet. Dramatiken skedde ju ett par snäpp bak i loppet. Vi tittar på det här en gång till. Daniel Olsson, ni gillar inte riktigt hans upptagning utvändigt ledare. Nej, det här är det värsta jag vet. Man förstör loppet för de andra. De är tvungna att göra något för han går inte fram. Han vägrar att ha den där positionen. Så han backar och backar och då framkallar han där. Sen blir det ju snävt av Oskar Kjellinblom. Han går ut för sent på Björn Goop, men alltihopa... Ja, det är Daniel Olssons fel alltihopa. Det där är skittråkigt att se. Det där hör inte hemma i travloppen att ligga sådär och tjuvdra lite grann snett bakom ledaren. Sen var det rörigt också i sista sväng då, där Nordic Trick sitter kvar i Björns rygg och Kalisi bryter ut något spår också där kanske. Men Nordic Trick fick ju aldrig chansen. Det var kanske kört redan när de körde dryga 16 på varvet här framme. Så kan det ha varit. Ja, det var, vi ser den galopperat till slut också. Det var ju helt kallt så det kan ju vara någon annan som störde också. Men den hade med segerchans ändå när loppet blev så nu.